Hej, jag är Peter Martinsson och jag vill säga stort grattis med alla 30 åren. Alla fantastiska 30 år som ni har gett Hammarby. För mig själv vill jag säga tusen tack. Stort tack till er alla. Ni gjorde min vistelse i Sverige, min vistelse i Hammarby fantastisk. Det var de bästa åren jag haft. Mycket på grund av er. Tusen tack. Ha en trevlig kväll. Vi ses. Hej då.